Och de blåa lyckades till och med ta ledningen. Allt iscensatt av två skickliga yrkesmän, Robban Prytz och Jens Fjällström i den 23:e minuten. Väggspel, Prytz till Fjällström. 1-0 till Malmö FF. Prytz sprider ett lugn omkring sig och spelar enkelt utan misstag. Viktigt på bortaplan och visst var målet en delikatess. Ja, det får jag vara nöjd med. Dessutom var det säsongens första, så jag är mer än glad åt det. Ja, det var lite Brolinstuk på det där, om du kommer ihåg EM, just i det där målet. Jo, jag satt bakom det målet och såg det, så jag är glad om det jämförs med Brolins mål mot England.